det är möjligt att filtrera vidare. Och då går vi till verktyg. Här så kan vi välja att filtrera enligt tid. Vi kan få senaste timmet, senaste dygnet eller ha en helt egen tidsperiod. Använder vi senaste veckan så har resultaten minskat till tusental. Vi kan också sortera och i det här fallet enligt datum. Vi kan också använda länder och språk som filter. Går vi till inställningar och avancerad sökning så hittar vi alla dessa sökargument i en och samma ruta.